och välkomna till The Beiners matlagningskanal. Jag lagar mycket mat i vår familj och jag är en självutnämnd tacokung. Så jag tänkte ta med er på en smakfylld resa i tacons här och visa hur jag gör. Enklaste sättet att skala vitlök är att, som jag gjorde precis, lägga den under kniven och krossa den bara. Eftersom att det här ska mixas så är det inte jättenoga. Jag använder mig av schalottenlök idag för att det var det som fanns hemma. Jag kan ljuga nu och säga att jag vet vad det är för skillnad på schalottenlök och gulrök. Jag tror att schalottenlök är mycket starkare i smaken. Men vad vet jag? Inte ett skit. Hallå, har du berättat att det är guacamolen du gör nu? Ja. Jag tror det. Ja, nu gör jag i alla fall grunden till guacamole. Och det gör jag med vitlök, lök, i det här fallet då schalottenlök, och chili tillsammans med limevätskan. Sen ska det få ligga och dra. Man behöver inte mixa sin guacamole. Man kan också göra den lite mer som en salsa. Men då så tänkte jag göra den slät och fin. Chili, kärnor, alla vet det här. Jag förstår inte, alltså, jag försöker låtsas vara liksom tv-kock. Men kärnorna tar mig bort, annars blir det himla starkt. Jag visste inte. Men vad vet du om matlagning då? Inte ett skit. Alltså, tycker folk att det här är roligt? Det tror jag. Grovhacka chili, ner med den, smack. Och sen i med limen. Då pressar jag i en lime här på 3 avokados, det brukar vara lagom. Sen låter jag det här stå och dra. Medan jag gör salladen. Har du handlat allt? Är det så i din kuggfråga? Är du ansvarig för handlingen idag till mitt första matlagningsprogram? Ja. Mm? Vad fattas? Om du tittar här då. Saknas det någonting? Gurka? Mm? Men det tror jag ju. Vart är den då? Vad tog du gurkan någonstans då? Oj då. Vad tog du den då? Åh, den försvann. Fan! Då går vi över till salladen. Där Madde har glömt köpa gurka så att det blir inte jättemycket. Det blir tomat, morötter och paprika. Det viktigaste med tacos, det är att det är balans i mängden och att man får i rätt grejer i rätt ordning, i rätt mängd i sina tacos. Därför är det viktigt att salladen är finhackad. Men när du säger sallad, då menar du alltså de grönsakerna som man har i tacosen? Ja, en del människor har inte fattat någonting och har majs och banan och grejer i. Men med sallad så menar jag tomat, gurka, paprika och mitt liksom lilla tricks med morotsstavar så att det blir lite snärt när man tuggar. Det är viktigt med konsistensen och texturen i maten. Och med det menar du att det ska vara så här massa olika texturer? Mm. Du får inte, alltså, om du stoppar in mat i munnen och så känns allting samma, då kommer du också bli lurad att tro att det smakar samma och det kommer bli väldigt tråkigt att äta det. Och då menar du både i konsistens och storlek? Det här är också en grej som Madde aldrig gör. Hon sköljer aldrig grönsakerna. Fan bryr sig. Så jävla äckligt. Tacos är ju världens enklaste grej. Det är bara att hacka lite grönsaker, göra en god guacamole, steka på lite färs. I vårt fall idag så blir det kycklingfärs. För att Madde har gift sig med en jägare men vill helst inte äta kött. Du ska också göra en grej som Madde aldrig gör. Jag ska skala morötterna. Onödigt. Det beror på om man vill att det ska smaka gott. Eller inte. Ska du skärpa nu? Ja, ish. Inte på tulpaner, men jag antar att de inte... Men det är mig det ska vara skärpa på. Vad är det för fel på dig? Herregud alltså. Ja, hur lång tid kan det här ta? Det kan ta en timme till. Jag är hungrig. Morötterna, stavar. Tillräckligt tjocka för att det ska låta när man biter på dem. Viktigt. Har man en sån stav i per... Fast du, heter det tacos även om man har mjukt bröd? Nej, det gör det inte. Då heter det enchiladas eller burritos eller sån här skit. Men vi i Sverige, det är tacos.
Och du äter helst med mjukt bröd. Ja, vi kommer komma till det. Men jag har mjukt bröd runt och hårt bröd i. Lyssna. Viktigt ljud. Rätt storlek. Ska vi göra fortsättningen på guacamolen. Jag har löken och vitlöken och chilin legat och dragit sig i limen. Vad gör du då? Det är för att det här är matlagningsprogrammet. Perfekt avokado. Ja, det var det fan. Jag måste ha valt den. Nej. Sen använder vi papperskorgen. Då har vi kommit så pass långt att det är snart dags att börja mixa guacamolen. Jag brukar trixa till den lite och ta en liten sudd av tomat och paprika i. Och sen ska vi ha salt. Citronpeppar. Och sen ska vi ha lite chili. Krydda. Jag Madde tycker om stark mat. Olivolja. Så. Och sist men inte minst så ska vi ha i koriander. Det här är en sån krydda som man antingen älskar eller hatar. Jag hatade koriander i hela mitt liv, eller jag det gjorde jag inte ens, men jag tycker om det nu. Men jag hatade verkligen koriander. Sen vaknade jag en dag och blev kär i mig. Det också, men jag var också tvungen att ha koriander där och då, nu på mangen. Pronto. Nu är jag helt besatt av koriander och har köpt en hydropropokolaniskt odlingslåda där vi ska odla egen koriander och basilika och sallad. Så ni ska få ett tips när det kommer till all sorts örter. Nu ska det här mixas, det kommer inte spela så stor roll. Men försök att skära era örter endast en gång. Vad fan betyder det? Så att du inte hackar örterna utan packar dem tätt och sen så skär du dem fint en gång. Det här måste jag lära mig. I det här fallet då så knögglar jag ihop koriandern i ett knippe. Men nu ska det mixas så det spelar inte så jättestor roll. Däremot så är det jättemycket smak i skälken på koriander så att de åker med här också. Jag kommer mixa det här nu och sen så kommer Madde för provsmaka. Jag ber er att titta på den här gudomliga guacamolen som jag har gjort. Ett skepp kommer lastat. Satan i gatan. Men hur gott? På riktigt. Jag behöver inte ens provsmaka. Jag är... Jag är guacamolekungen. I med kärnan. Varför det? För att annars blir den brun och äcklig. In i kylen. Stek färsen. Då är vi nästan klara och ska bara göra de sista detaljerna. Jag kom på att jag la mina grönsaker i en väldigt ful bunke. Det är trist att vi ska visa på internet. Vi lägger en fin bunke istället. Så. Fin vit tallrik. Salsan är viktig. Hot. Och det är viktigt att man har chunky salsa. Vem fan har köpt den här? Va? Det ska vara chunky salsa. Det bara förstör min matlagning. Okej, det ska vara chunky salsa. Men vi lät inte gå till butiken idag. Nu kommer vi till den hemliga, nästan till avgörande detaljen i mina tacos. Chilis chips. Kan man inte? Ta en handfull sen så tänker du att det är Madde här inne. Mums! Mums Madde. Mums på Madde. Så. Nej. Där kommer det någon. Det är viktigt i alla fall med de här hårda klippet i den mjuka tacon. Också viktigt att använda sig av en riktig ost och inte en färdigköpt riven ost. Why? För att det smakar mycket godare i munnen. Välkomna tillbaka till tacokungen Dannes uppläggning. Det är det här som är viktigt. Smakerna sitter,
Om man är bra på att laga mat som jag är. Häng med nu, det här är avgörande. Guacamole, gurkan i botten. Tänk att den här ska rullas. Så man bygger det i ett streck, ett smalt streck uppåt. Ost, egenriven, god, fin, smälter, gott, färs. Se hur jag bygger allting i ett streck. Var också vaksamma på mängden jag väljer att använda. Sås, inte för mycket. Den här är ganska äcklig, den får inte ta över. De finhackade, men de mindre hackade grönsakerna utan gurka. Avgörande, morotstavar. Gott, perfekt. Japalenos för de som gillar stark mat. Vad heter det? 2-3 stycken, 4 kanske. Nu, krisp. Och sist, gräddfil. Så här ska det se ut innan man rullar. Viktigt när man rullar. Botten först, annars läcker det ut. Ena sidan. Andra sidan. Läckagefri. Helt perfekt. Idag kycklingtaco, men annars taco. Alla Danne. Jag ber er utmana mig. Smaka min taco. Eat my taco. Mammas nybakta. Oslagbar. 110%. Tack kungen i Danne. Tack för att ni tittat. Ha det bra. Tja!